När Gud skapade Eva, så förgyllde han henne med naturlig ficka att förvara saker i. Allting från mindre däggdjur till traktorer och isbrytare. Kvinnor har sedan dess utnyttjat detta relativt mycket under åren. Smink, rakblad, persilja, penisar och en del köksutrustning är bara några av de saker kvinnor för in i sig själva. Ett bra exempel är om man inte orkar äta upp sin lunch, då kan man sära på benen och långsamt föra in sin matlåda i slidan. Får den inte plats där kan man ju alltid stoppa den i tvåan. Men det finns en del saker som inte är gjorda för att förvaras i ett trångt utrymme, bland annat brunsås, kravallpoliser, fullvuxna katter och berusade lagerarbetare. Jag ser mig själv som extrem, för jag har kiv i mitt sköte. Förvara kiwi i sköte är bra för själen. Sköta är bra för själen.